Hej och välkomna till Riksdagshörnan. Jag heter Daniel Bäckman och jobbar här som bibliotekarie. Riksdagshörnan ligger på Stadsbiblioteket i Göteborg på avdelning 4, en trapp upp från entrén. Här kan du hitta information om Sveriges riksdag. Du kan hitta information genom datorn. Du kan hitta information genom broschyrer. Är du lärare så är du jättevälkommen hit och plocka med dig information om de olika delarna i Sveriges riksdag. Här finns även information om alla Sveriges riksdagspartier, deras partiprogram och vissa utav dem har även lagt till några delar med olika frågor. Dessutom så finns en broschyr på flera olika språk som heter En guide till Sveriges riksdag. Och den finns som en liten kort översikt över vad man kan hitta om man kommer till Sveriges riksdag eller om man bara kommer hit till riksdagshörnan. På stolarna precis framför oss här så kan man nästan varje måndag sitta ner och prata tillsammans med en riksdagsledamot ifrån Göteborg. Så ta chansen, kom hit och debattera politik med våra ledamöter.